Under förra helgens hemmamatcher här mot Skellefteå och Luleå så hade vi en SDHL-debutant i Svea Nordqvist. Först och främst, hur var det att göra SDHL-debut? Det var spännande, väldigt nervöst, men jävligt roligt. Berätta lite om när du fick beskedet att du skulle vara med. När fick du det? Efter träningen, innan matchen, så då var jag väldigt glad såklart. Ja, men precis. Hur tar man emot ett sånt besked? Jag antar att det är en liten dröm som går i uppfyllelse. Ja, såklart är det det. Och det är bara att ta in det och sen ladda in på matchen. Och du är ju 14 år ung. Du fyller snart 15, ska vi tillägga, om någon vecka här. Men yngst i hela SDHL i år. Mm. En sån grej då. Hur tänker du kring det? Ja, det är väl också en ära att få med här. Och det är jätteroligt. Och hur var det då att spela de här två matcherna mot Skellefteå och Luleå? Det var spännande och det är ju en väldigt ny grej mot vad jag har spelat innan. Så det var spännande och kul. Vad är den största skillnaden mot de ligorna som du har spelat i förut? Ja, det går väl mycket, mycket fortare här och man måste verkligen tänka innan man gör saker. Så. Och du kommer från Malung ursprungligen. Mm. Berätta lite, hur ser din hockeyvardag ut? Ja, just nu så åker jag ju hit och tränar och så ofta jag kan, men när jag inte kan träna här så tränar jag hemma. Och du tillhör även juniorlaget här i Leksand, eller hur? Ja. Berätta lite om eran säsongstart där. Ja, jag har varit med 2 träningsmatcher och vi vann båda, så jag tycker det ser bra ut och vi jobbar på våra saker. Och nu väntar nya matcher till helgen. Det blir en liten bortaresa med matcher mot Djurgården och Linköping. Du ska med på den resan också. Tankar inför det som väntar där? Det ska bli kul. Första borta turnén, eller vad man ska säga. Så det blir spännande.